Alltså det här är ju helt överlägset, att sitta och hänga i det här fönstret på det här sättet. Jag mår ganska bra här, får jag säga. Det går bra, ja. Ja, jag mår väldigt bra. Alltså, ja, det är skönt. Det är jävla fint. Ja, äntligen får man sätta sig på passagerarsidan.